Den här elastbilen är ett pilotprojekt där vi lär oss och ser hur vi kan gå över till fler fossilfria transporter och därmed kunna minska våra koldioxidutsläpp. Södras klimatmål är att ha ett netto nollutsläpp av fossila växthusgaser till 2040. På så sätt så bidrar Södra till en mer hållbar framtid och gör vårt erbjudande till våra kunder ännu mer hållbart. Elastbilen kommer användas för att transportera pappersmassa från Värö till våra hamnterminaler i Göteborg och Varberg. Jämför man med en dieseldriven lastbil så kommer vi kunna spara 48 ton koldioxid per år med endast en lastbil.